Han är ju tokskyldig. Hur kan du försvara någon som är skyldig? Idag ska vi prata om försvararrollen. Häng kvar. Välkomna till Advokatsnack, YouTube-kanalen för dig som är intresserad av brott och straff. Mitt namn är David Massi, jag är advokat och arbetar som försvarare. Varje vecka så laddar vi upp nya avsnitt här på Advokatsnack, så se till att prenumerera om du inte redan gör det. Idag ska vi prata om försvararrollen. En av de absolut vanligaste frågorna jag får som försvarare är hur jag kan försvara en person som jag vet är skyldig. Det finns ett kort svar och det finns ett långt svar på den frågan, och jag tänkte leverera båda de svaren till er idag. Det kommer vara ett lite längre avsnitt idag där jag berör ett flertal olika frågor. Hur tänker en försvarare? Hur agerar en försvarare? Vi kommer prata om teknisk bevisning, om vittnesbevisning. Och ni kommer också få ett litet test. Så se till att titta hela vägen till slutet. Jag lovar er att ungefär hälften av er kommer att bli överraskade. Nu kör vi! Hur kan jag försvara en person som jag vet är skyldig? Det korta svaret på den frågan är att det är min uppgift som försvarare att företräda mina klienter. Jag tänker inte i banor, är min klient skyldig eller oskyldig? Om min klient förnekar brott, då är det min utgångspunkt, det är min tes som jag jobbar efter. Och arbetet utför jag med nit och omsorg och gör allt jag kan för att min klient ska frikännas, för det fall han förnekar brott. Det finns andra roller i rättssalen. Vi har åklagare, vi har målsägandebiträden. Det är deras uppgift att se till att den tilltalade fälls till ansvar. Inte min uppgift. Grejen är den att man går inte omkring som försvarare och tänker, tänk om min klient är skyldig. Det är det korta svaret på frågan hur jag kan försvara en person som jag vet är skyldig. Och när man har levererat det svaret så kommer det nästan alltid en följdfråga. Ja, jag hör vad du säger. Men om du vet att personen är skyldig, hur tänker du då? Och det är då jag som försvarare ger det långa svaret. Under alla mina år som jag har arbetat som försvarare så har jag tappat räkningen på antalet gånger jag till en början har sett bevisning som har sett överväldigande ut. Den har sett robust ut. Och jag vet att många gånger så har åklagare tänkt att det är klappat och klart, den här killen kommer bli fälld till ansvar. Bevisningen är ogenomtränglig. Men efter närmare granskning så visar det sig att bevisningen inte alls har varit så pass robust eller överväldigande som man har trott från början. Ta till exempel teknisk bevisning. Teknisk bevisning är väldigt stark bevisning i kombination med annan bevisning. Fingeravtryck, DNA-spår, övervakningsfilmer. Det här är den typ av bevisning som är väldigt stark om den kombineras med annan bevisning, såsom vittnesbevisning till exempel. Men den tekniska bevisningen, DNA-spår och fingeravtryck, den säger ingenting om när fingeravtrycket eller DNA-spåret avlämnades på platsen. Den säger heller ingenting om hur den har avlämnats på platsen. Vi kan ta ett exempel. Jag hade ett mål för några år sedan där ett fingeravtryck fanns på platsen och en övervakningsfilm fanns från gärningstillfället. Kortfattat så handlade målet om ett inbrott i en lagerlokal där någon hade stulit ett stort antal datorer. På övervakningsfilmen så kunde man se gärningsmannen tejpa upp en tejpbit på låsanordningen på en dörr. Och därefter så gick gärningsmannen in och plockade ut datorer från den här lagerlokalen. Polisen hittade sedermera ett fingeravtryck på den här tejpbitens klistersida. Och det fingeravtrycket matchade fingeravtrycket från min klient. Det fanns också en övervakningsfilm. Gärningsmannen hade en keps på sig och tittade aldrig direkt in i kameran. I det här fallet så fanns det dels ett fingeravtryck och en övervakningsfilm. Normalt sett väldigt stark bevisning. Det här är typiskt sett ett sånt mål där åklagaren ansåg att det var klappat och klart redan från början. Och där allmänheten normalt sett hade sagt att den här bevisningen, den är robust, den är överväldigande. Det är självklart att det är han som har gjort det. Men min klient frikändes och jag ska förklara varför. Bevisningen var nämligen inte så överväldigande och så robust som den såg ut att vara från början.
Som jag sa så fanns det ett fingeravtryck på klistersidan utav den här tejpbiten. Försvaret begärde en komplettering till den här förundersökningen och det visade sig att just den här tejpbiten kom från en särskild tejprulle som fanns på min klients arbetsplats. På den här arbetsplatsen så arbetade åtminstone 100 personer, varav 50 var potentiella gärningsmän. Den här tejprullen den användes av min huvudman då och då, men den användes också av andra personer på den här arbetsplatsen. Det fanns alltså andra personer som hade tillgång till den här tejprullen. Det gick alltså inte att utesluta att fingeravtrycket som hade avsatts på den här tejpbiten hade avsatts vid ett annat tillfälle, nämligen på arbetsplatsen. Men vad hände med övervakningsfilmen kanske ni frågar er? Grejen är den att övervakningsfilmen som hade åberopats av åklagaren blev försvarets starkaste bevisning. Som jag sa så hade gärningsmannen en keps på sig, vilket gjorde att man inte kunde se ansiktet med önskvärd tydlighet. Det gick alltså inte att genom att titta på den här övervakningsfilmen med säkerhet säga att det där är den tilltalade. Vad som däremot framkom av övervakningsfilmen var att gärningsmannen hade handskar på sig. Han hade handskar på sig när han tejpade upp den här biten på låsanordningen och han hade handskar på sig när han bar ut datorerna. Det här betydde att vi med säkerhet kunde utesluta att fingeravtrycket avsatts på den här tejpbiten vid det här tillfället. Kombinationen av de här två omständigheterna, att den här tejprullen fanns tillgänglig på arbetsplatsen för många andra personer och att gärningsmannen på övervakningsfilmen hade handskar på sig, gjorde att min klient frikändes från ansvar. Och det här var alltså typiskt ett sådant mål där bevisningen till en början såg överväldigande och robust ut mot min huvudman. Hittills har vi alltså pratat om teknisk bevisning. Hur är det då med muntlig bevisning, vittnesbevisning? När det gäller vittnesbevisning är det viktigt att skilja på två olika typer av ifrågasättanden. Man brukar prata om vittnets trovärdighet och vittnets tillförlitlighet. Kortfattat kan man sammanfatta de här två begreppen på följande sätt. Om vittnet är trovärdigt, då talar vittnet sanning. Om vittnet är tillförlitligt, ja då minns vittnet rätt. Vi börjar med trovärdigheten. Det förekommer regelbundet att vittnen lämnar osanna utsagor. Jag påstår inte att det sker jätteofta, men det händer titt som tätt att vittnen ljuger under ed. Och det här kan bero på flera olika orsaker. Det kan finnas en konflikt mellan vittnet och den tilltalade som gör att vittnet vill beljuga den tilltalade. Vittnet kan också ha en nära relation till målsäganden och vill hjälpa målsäganden genom att överdriva eller till och med ljuga om uppgifter som vittnet ska ha iakttagit eller hört. Och det förekommer också att vittnen vill ha egen berömmelse. De vill vara det där stjärnvittnet som lämnar de avgörande uppgifterna under vittnesmålet. Och av den anledningen så drar man på, man överdriver och kanske till och med ljuger under ed. Som försvarare har jag vid ett stort antal tillfällen under min karriär mött vittnen som lämnat felaktiga uppgifter, som lämnat osanna uppgifter i rättegång. Det här är inte så ovanligt som man kan tro. Och det är också därför vi har brottet mened. Det förekommer regelbundet att åklagare åtalar för mened. Och då gör de ju det för att åklagaren är av uppfattningen att vittnet ljugit under ed. Det här var trovärdighetsfrågan. Men det som kanske är ännu vanligare är tillförlitlighetsfrågan. Det finns många gånger anledning för försvaret att ifrågasätta vittnets tillförlitlighet. Den kan dels ifrågasättas på grund av objektiva förhållanden. Det kan ha varit dåligt väder ute, det kan ha varit mörkt ute, det kan ha regnat, vilket har minimerat möjligheterna för vittnet att göra de iakttagelser vittnet tror sig ha gjort. Det kan också vara fysiska eller personliga omständigheter hos vittnet som gör att man ifrågasätter tillförlitligheten. Vittnet kanske var berusad eller drogpåverkad. Vittnet kanske har en dålig syn som gör att vittnet inte kan ha gjort de här iakttagelserna vittnet berättar om. Vittnet kanske också har någon form av sjukdom som gör att vittnet inte kan minnas de detaljer vittnet berättar om.
Men det finns också fall där vittnet minns fel. Jag har slängt upp en video här uppe i korten och jag rekommenderar er starkt att gå in och titta på det här räkneexemplet. Gör det nu. Pausa den här videon, gå in i korten, titta på den här videon och kom sen tillbaka till den här videon. Ja, jag hoppas att ni nu har tittat på den där videon. Hjärnan är väldigt speciell. Den har en förmåga att vara selektiv. Hjärnan kan välja att minnas vissa detaljer men radera bort andra detaljer som hjärnan bedömer som irrelevanta. Hjärnan har också en förmåga att lägga till omständigheter. Lägga till omständigheter som inte har hänt för att få ihop logiken i det man har iakttagit. Det här låter kanske lite grann som hokus pokus. Men om ni har varit inne och tittat på den här videon så förstår ni vad jag menar. Och nu blir det en spoilervarning. Jag kommer börja prata om den här videon. Så det är sista chansen för er att pausa videon och titta på det där klippet som finns här uppe. Ungefär 50% av alla som tittar på den här videon missar björnen eller gorillan. Det finns olika varianter på den här videon. Och det är för att man koncentrerar sig på en viss sak och då tar hjärnan bort de irrelevanta detaljerna. Trots att den här björnen eller gorillan finns rakt framför en i den här videon så missar man den. Man ser inte den. Och det här är alltså på inga sätt ovanligt. Jag själv missade gorillan. Och det beror inte på att jag har en dålig iakttagelseförmåga. Det beror på att jag koncentrerade mig att räkna passningarna i det vita laget. Och i min koncentration så har min hjärna raderat bort allt som är irrelevant. Hjärnan fungerar på samma sätt i motsatt riktning. När den inte får ihop en logik så kan hjärnan lägga till omständigheter som gör att man får ihop logiken. Ett purfärskt exempel på hur hjärnan kan lägga till saker är en rättegång som jag hade idag. En polisman vittnade under ed om vad han har sett i en videofilm. Han lämnade detaljer om vad han har sett i den här videofilmen som inte existerar på filmen. Vi hade i rättssalen precis tittat på den här videon. Och ändå så sitter den här polismannen och säger att han ser saker i den här videon som inte vi ser. Jag tror inte att den här polismannen satt och ljög under ed. Jag tror att den här polisen la till de här omständigheterna i sin hjärna. Hjärnan har lagt till de här omständigheterna för att få ihop logiken i vad det är man ser på den här videofilmen. Han hade inte tittat på den här videofilmen på ett tag och hans hjärna har bearbetat det han såg i den här videon och lagt till omständigheter för att få ihop händelseförloppet. Varför pratar jag om det här? Jo, det här är nämligen det långa svar på frågan hur man kan försvara någon som man vet är skyldig. Grejen är den att man vet aldrig om en person är skyldig eller icke skyldig. Som försvarare så utgår jag från min klients inställning. Säger min klient att han inte har gjort det här, då är det min utgångspunkt. Då tror jag på min klient och då arbetar jag efter den tesen. Det spelar ingen roll hur robust och hur överväldigande bevisningen ser ut i målet. Det kan finnas förklaringar till varför den här bevisningen ser ut som den gör. Den tekniska bevisningen kan ha förklaringar. Den kan också vara kontaminerad. Vittnen kan ljuga under ed. Och de kan minnas fel. Även om de är sanningsenliga kan de minnas fel. Som försvarare utgår jag därför alltid ifrån min huvudmans inställning. Att något framstår som sannolikt eller logiskt spelar ingen roll. Ibland händer det ologiska saker. Ibland händer det osannolika saker. Det är min uppgift att försvara klienten. Jag är den enda personen som den tilltalade har till sitt försvar. Som jag sa inledningsvis, det finns andra personer i rättssalen. Åklagaren, målsägandebiträdet. Det är deras uppgift att styrka brott. Det är inte min uppgift som försvarare att ifrågasätta min klients inställning. Nu vill jag att ni kommenterar under den här videon. Och var ärliga. Såg ni björnen? Jag vet att jag inte gjorde det första gången jag såg den där videon. Det var lite grann om hur jag tänker som försvarare och hur jag fungerar som försvarare.
Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var intressant. Tryck på den där gilla-knappen i så fall. Och för er som inte redan gör det, prenumerera på den här YouTube-kanalen. Det kommer komma mycket nyheter här inom kort. Så se till att prenumerera och se till att trycka på den där ringklockan också så att ni får notiser när nya avsnitt laddas upp. Det var allt för idag. Tack så mycket. Vi ses i nästa video.